kommer Erik Briss. Erik! Hej! Hej! Hur är läget? Det är bra. Hur känns det? Du är helt svettig. Ja, jo, det är lugnt. Han mår lite bättre än vad jag gör, tror jag. Det är alltså han som anordnar Summerburst. Undrar varför de är så glada. Ja, det är. Hur kändes det där uppe? Nej, det var jävligt kul. Det är alltid lika kul att komma hem till Sverige och spela. Det här var, alltså det är första gången som någon alltså gör någonting överhuvudtaget, inte bara i Stockholm men i hela Sverige, tror jag, utan den här storleken när det gäller elektronisk dansmusik. Så det var helt fantastiskt att få komma till. Vad tycker du om att man anordnar en sån här grej? Som jag sa, jag tycker det är grymt. Alltså. Det är riktigt, riktigt bra. Och vad händer nu? Jag tror jag ska dricka lite drinkar med mina kompisar och bara försöka ha kul resten av kvällen. Imorgon så spelar jag på Ambassadör. Jag har en min label, Pryda Friends. Vi har en fest där. Så. Inte för mycket drinkar ikväll. Måste vara fräsch till imorgon också. Och hur länge stannar du i Sverige? Jag sticker på måndag igen. Så vi får inte ha dig. Vi vill ju ha dig ett tag till här. Ja, nej. Jag sticker hem till London igen. Men jag håller på att ska eventuellt flytta hem till Sverige igen, tror jag. Jag har bott i London i 7 år nu. Eller nästan 8. Så jag börjar trötta lite hem på det. Jag vill komma hem istället. Härligt. Kul att se dig. Du får det så bra nu. Du också. Festa loss nu. Jag gillar din klänning. Den var jättefin. Tack. Hej då.